men han får komma med lite senare. Så vi kör väl igång. Men ja, välkomna till femte och näst sista uppdraget av Death of Thunder. Vi kan ta nästa. Vädret, det har varit ganska bra väder, men tyvärr så mulnade på. Men det kommer vara ett ganska splittrat väder med ett tak på någonstans mellan 8 och 9 000 fot ungefär. Vi ligger emellan de här två värdena som beskrivs i den fetmarkerade texten, så att vi kommer inte ha så dåligt som det senare var vid 13-tiden, solotid. Men det har mulnat på lite och är lite mera moln. Vi tar nästa. Fas 2 av operationen har inletts. Det är en affärs, en amfibisk luftlandsättning i söder och en luftlandsättning följt av en amfibisk landsättning i norr av marininfanteri. Och målsättningen är ju att skaffa luftbru genom att upprätta APOD vid Ramat Airport Base sydöst om Haifa samt Beirut International Airport för att kunna få in mer trupp och logistiskt stöd. Vi tar nästa. Vi har ju stött på fienden, men har tryckt tillbaka dem som har skapat en liten bubbla som vi kan. Och luftherravälde över operationsområdet är upprättat och målet med fas 2 är ju också då att förutom luftherravälde skapa markterritoriell kontroll samt återskapa Tukavis territoriella integritet och självbestämmande. Utöver oss idag så kommer det då vara fortsatt marinflyg som bekämpar fientliga styrkor i anslutning till de brohuvudena som etablerats. Vi kan ta nästa. Samt att vi kommer ha en kapp som ligger och flyger norr om oss. För att eventuellt hindra fientliga flyg som försöker påverka oss i operationsområdet. Vår målbild är att i stort förstöra underhållskedjorna som förser de fientliga förbandet för att påverka dess uthållighet. Detta kommer genomföras att strike package kommer flyga samlat till waypoint 1 och sen kommer man utgångsgruppera till sitt respektive målområde för att där söka upp, identifiera och bekämpa fientliga logistiska transporter som sker i de här stråken som är utritade på kartan. Och varje flight kommer ha en tilldelad sökområde som är benämnt box på kartan. Att tänka på är att det fortfarande finns fientligt närluftvärn samt kort- och medelräckviddigt luftvärn som kan förekomma i kontrollerade områden av fientliga styrkor. Och att Damaskus har ju fortfarande ett ganska ansenligt kanonluftvärn. Därav de lite mer utsuddade symbolerna på kartan. Vi tar nästa. Dodge ska ju också försöka understödja marinflyget idag. Genom att söka och identifiera fientliga styrkor i området mellan de två brohuvudena. Fokusområdet är ju själva i angränsan till de brohuvudena. Där är bedömningen att de största koncentrationen av fientliga markstyrkor finns. Men man ska också vara beredd att kunna understödja övriga flyg med bekämpning av markmål om det är så att man får slut på vapen eller inte får effekt med de vapnen när man har blivit tilldelade. Till sitt förfogande så har man ju två stycken GBU-10 och två stycken GBU-16 och en pod
Vi tar nästa. Colt flyger ju då med övriga i strike till waypoint 1. Och sen så har man då sin box enligt kartan. Waypoint 2 är ju den södra änden av boxen och waypoint 3 är den norra änden av boxen. Så att det ska vara enkelt att kunna flyga i boxen då, i, måste man säga, längs riktning. Så att man kan växla med de här olika punkterna. De punkterna är inte satta som målpunkter nu, utan då ute navigationspunkter. Tanken är ju att man ska med hjälp av markradarn kunna hitta rörliga mål då, i form av transportstyrkor och identifiera dem och bekämpa dem. Och bedömningen är ju att försörjningstransporterna sannolikt skyddas av någon form av närluftvärn, så det är ju bra att hålla i åtanke. Till sig förfogande så har man 6 stycken CBU-82 och en stor fet GBU-10. 2 bränsletankar utöver det. Mother is Sunrise på 127. Hörs jag? 5-5, Mother. 5-5. Hornet hör dig, Mother. Jag glömde på vilken botten vi har. Jag taxar er. Track Eagle taxar er i alla fall till snabba dem. Påminner mig, är det Colt eller Dodge? Colt. Tack så mycket. F-16-planen är nära nog. Colt, vi drar iväg. Roterar. Kör du dra på brännan och går mot kurs 126. Mother, detta är Colt, lead. Mother lyssnar. Colt begär tillstånd att fortsätta in över kusten och engagera primära mål mellan bryton 2 och 3. Ja, det är givet. Colt citerar. Vi går in. Vänster. Shooter tog precis eld från en del av öknen som borde vara tom. Jag ska se om det betyder att det kanske finns någonting här. Tycker mig se lite fordon nära ett gäng träd. Ja, fordon nära träd. Är det ditt mål här, Fix? Jag vet inte, jag har inte sett några träd här, men det har... Någon fällde precis klusterbomber på det området som jag avsåg. Koll 2 här som hittat och släpper precis bomben. Har förstört ditt fordon. Okej, de skjuter fortfarande så jag går in för en vända. Vi tar. Bra träffar i målet. Det där gjorde säkert. Jag kollar om fler uppföljande anfall är nödvändiga, men jag tvivlar alltså. Japp, de lever fortfarande. Jag går in.
Shooter fick ju iväg en bomb, men jag tror att målet är lagom nedkämpat vid det här laget. Där har vi en i allra högsta grad levande luftvärnskanon. Tre bomber iväg. Shura visuellt på luftvärnseld från 7-6. Åh fan, det var mig de sköts på också. Jag ser dem. Hoppas det här funkar, annars är vi körda. Low altitude. Low altitude. Colt 1 Winchester. Colt 1 är på väg utåt, på väg hem till hemmabasen via brytpunkten.